Som ni ser här så har jag tagit fram min tävlingsmetutrustning för att köra ett träningspass. Och som med all annan sport så gäller det att träna för att kunna hävda sig sen när det väl blir tävling. Ibland hör jag att folk blir förvånade över att man kan tävla i fiske. Eftersom de tycker att det är bara tur om man får en fisk eller inte. Men kolla in den här videon så får ni reda på hur en tävling i internationellt mete går till. Och så kan ni själv sedan avgöra om det finns mer än tur inblandat. Och ta det lugnt. Vad vi människor än sysslar med så har vi en tendens att hamna i någon form av tävlingssituation. Ett behov av att mäta oss med varandra och visa vem som är bäst. Så är det även inom fisket. Och själv har jag deltagit i olika fisketävlingar i snart 40 år. Ibland, eller ganska ofta faktiskt, så säger folk: "Va? Tävlar du i fiske? Det kan man väl inte? Det är ju bara tur." Jag har till exempel tävlat i pimpelfiske och jag tycker det är makalöst roligt när vi väl har is här nere i Skåne. Tittar man i resultatlistorna från olika pimpeltävlingar så är det i stort sett alltid samma namn i toppen. År efter år. Jag har varit med på torsktävlingar. Den 12 september 1988 så måste det ha varit nyhetstorka eftersom jag då fick pryda Skånska Dagbladets löpsedlar efter att ha vunnit deras sommarfiske för första gången. Det blev sedan ytterligare 6 segrar i Skånskans sommarfiske. Var det så att jag hade tur 7 gånger av de 10 eller 11 gångerna som jag var med på finalen? De senaste åren har det blivit en hel del gäddfisketävlingar. Här handlar det mycket om lokalkännedom, men om man tittar på resultat över tid så kommer man även här att märka att det är samma namn i toppen på resultatlistorna. Men av alla tävlingsformer jag provat på så tycker jag att det internationella metet är helt överlägset. Både vad gäller finesser och detaljer man kan påverka och rättvisa. Så egentligen är det lite av en gåta för mig att inte fler vill tävla i denna den mest rättvisa tävlingsformen. Och i den här videon tänkte jag berätta om hur metetävlingar går till. Så får ni själva avgöra sen om det bara är tur eller inte. När man tävlar i fiske. Här på denna bilden så står jag ihop med Alan Scotthorn från England. Det här är enligt min åsikt och många andras med för den delen den bästa tävlingsmetaren i världen genom tiderna. Här har han precis blivit världsmästare för 50 gången individuellt och detta är i Ungern 2007. Många gånger han har varit med och vunnit guld med Englands landslag, det har jag ingen aning om, men det är några gånger det också. Och för att ni bättre ska förstå hur otroligt bra det är att vinna individuellt VM-guld 5 gånger så måste jag berätta om hur en tävling i internationellt mete går till. Och så ska jag visa er hur det ser ut på ett VM. På ett VM så är det 5 man som fiskar i ett lag. Och på ett VM så brukar det vara mellan 30 och 38 lag som deltar. Det betyder att det på varje VM är cirka 175 personer som sitter med 10-12 meters lucka och fiskar i 4 timmar, 2 dagar i rad, lördag och söndag. På svenska tävlingar så är det i regel bara 4 man i ett lag. Och eftersom min grafik här är gjord för 4 sektioner så får vi ta det som exempel när jag visar hur det fungerar. Så vi utgår från 4 mannalag. Tävlingssträckan delas upp i 4 delar som man döper till A, B, C och D. Och en från varje lag sitter på varje sektion. Och om det är 10 lag anmälda i tävlingen så är varje sektion uppdelad i 10 platser. En plats till varje lag. Sedan tävlar man då mot de som sitter på sin egen sektion. Och så räknar man platssiffror. Det vill säga, om jag sitter på sektion A och vinner den så blir jag etta på sektion A. Jag får 1 poäng. Skulle jag bli tvåa på sektion A får jag 2 poäng och så vidare. Mina lagkompisar sitter ju då på B, C och D. Så han som sitter på B kanske blir 4 på sin sektion, då får han 4 poäng. Sedan är det lag som har lägst sammanlagd platssiffra som vinner. På ett VM så brukar det som jag sa vara mellan 30 och 38 lag som deltar. Det betyder att varje sektion består av så många platser. Säg att det är 30 lag på VM, så för att vinna din sektion så behöver du alltså slå 29 stycken. Dessutom tävlar man både lördag och söndag.
så man ska ju ta poäng två gånger. Under varje VM så koras det även en individuell vinnare. Och det är den personen som har lägst individuell platssiffra över de två dagarna. Oftast så krävs det att man vinner sin sektion båda dagarna för att vinna guld. Och ibland räcker inte ens det till. Den här bilden är från Florens år 2000. VM gick mitt inne i stan. Och där i bakgrunden ligger Ponte Vecchio. Den där berömda bron ni vet. Ja, det är inte den första man ser, men den ligger bakom där. Så det var verkligen mitt inne i stan tävlingen gick. Vi åkte dit några dagar innan den officiella träningsveckan för att träna lite extra. Fisket var otroligt kul. Antingen var det täckpartfiske eller så fiskar man slider, det vill säga kastmete, ute i mitten av floden. Fisken man fiskar efter var carassio som är en typ av ruda eller karp. När man hade mäskat sina platser så fiskade man på täckpartplatsen tills det började bubbla ute på kastmeteplatsen. Då blev det ofta rena jacuzzi där, då visste man att fisken var inne och käkade av mäsket. Det var däremot inte lika enkelt att få dem att nappa som det var att få in dem på platsen. Men ruskigt skoj hade vi och flera gånger hade vi vikter på strax över 10 kilo på ett 3-timmars pass. På den tiden var en tävling bara 3 timmar, idag är det 4 timmar. Under hela den här träningsveckan så fick vi rapporter från vår kapten om att engelsmännen fångade mycket fisk. Speciellt var det en ung kille som hette Will Rayson. Han verkade få mest fisk av engelsmännen varje dag. När tävlingsdagen kom sen så lottades jag bredvid den då trefaldige världsmästaren Alan Scotton. Och jag tyckte att vi svenskar hade fiskat hyfsat bra under veckan och att vi hade koll på läget. Men när tävlingen började så drog Alan en carassio på ett halvt kilo i första kastet. Jag fick inget. Han drog en till i andra kastet. Jag fick inget. Och sen drog han en tredje. Ganska snart efter det. Och då fick även jag en. Okej, 3-1 till Allan tänkte jag. Sen drog han en karp och en carassio till. Och jag fick 2 carassio. Nej, det går inte så dåligt det här tänkte jag. 5-3 till Allan. Det är ändå hyggligt. Men sen ser ni ju här i resultatlistan hur det slutar. 8 fiskar till mig på sammanlagt 2380 gram. Och 18 fiskar till Allan på 9200 gram. Storstryk med andra ord. Efter tävlingen så pratade jag lite med honom och berättade att vi hade hört att de hade fått bra med fisk under träningen hela veckan. Speciellt då en kille som heter Will Rayson. Ja, sa Alan. Han har varit helt otrolig. Och så berättade jag då att vår kapten hade suttit bakom deras träningsbox och tittat med kikare på hur Will Rayson gjorde. Men att vi inte klarade att kopiera det. Vi fick inte rätt på det riktigt. Då skrattade Allan och sa, ja, det är inte så konstigt. Jag har suttit på en hink bredvid honom under ett helt träningspass. Och han har förklarat för mig exakt i detalj vad det är han gör. Och jag har inte lyckats kopiera det heller. Så ibland är det otroligt små detaljer som gör skillnad som man inte riktigt kan förklara. Så hur gick det då för Will Rayson under lördagen? För han satt ju på en annan sektion eftersom han fiskar i samma lag som Allan. Så var han ju på en av de andra sektionerna. Jo då, han vann sin sektion. Och ni ser ju här att det är ju några killar här som sticker ut. Det är de som verkligen har fattat hur man skulle fiska där på det stället. Men en tävling är ju 2 dagar. Så hur gick det då på söndagstävlingen? Jo då, Will Rayson slog till med ännu en sektionsvinst. Han var 25 år vid det här laget. Han hade aldrig vunnit VM. Han vinner sin sektion båda dagarna. Och ändå så räcker det bara till en silvermedalj. För en av italienarna, Falsini, vann också sin sektion båda dagarna. Och då slog han Will Rayson för att hans vikt var något högre. Det måste ha känts lite bittert den gången. Nåja, Will Rayson, han blev världsmästare individuellt 2008. Så han är nog ganska nöjd nu för tiden ändå. Dessutom har han ju varit med och vunnit lagguldet till England ett antal gånger. Det är alltså inte lätt att bli världsmästare. Men om man som jag är tävlingsmänniska så är det otroligt kul att få vara med och mäta sig med de bästa i världen. På den här bilden från Bulgarien 2016 så sitter Alan Scotton 2 platser bakom mig. Men den här gången slog jag honom och den här gången 2016 i Bulgarien så lyckades Sverige bli 5:a på lag-VM. Och det är vårt bästa resultat hittills på ett VM. Men
Nu när ni hört hur det går till med tävlingsmete så får ni själv avgöra om fiske bara är tur eller inte. Jag vet vad jag anser. Vi hörs. Thank you.